Hejsan, nu ska jag göra en enkel hårtutorial. Och det ni behöver är en hårmunk eller hair donut om ni säger. En tofs. Och så behöver ni hårnålar och det har jag. Här. Har man den hårmunken. Sådär. Så gör man som en vanlig sätt. Man sätter i sin hårmunk fast man lägger håret, eller så istället för man lutar huvudet åt sidan istället. Se om jag får till det. Sen så tar man och sätter fast tofsen över här. Så. Nu tar man allt hår och samlar ihop. Allt resten då. Alltså förlåt för min mobil helt plingar hela tiden. Sen så tar man sin hårnål och sätter fast håret. Eller fäster det. Min hårnål. Ja, sen tar man resten. Lägger ut den här sidan. En till hårnål. Sådär. Tabbar fram lite av luggen. Och nu har ni en snea hårmunk. Och detta är väldigt lätt och så. Så här ser det då ut, resultatet. Och jag hoppas att ni är nöjda. Förresten så håller jag på att filma en video där jag testar en sak. Men det får ni se när den kommer upp. Men ja, den kommer antagligen upp imorgon. Men hejdå!